Sabina. Nu har jag tagit fram ett litet så här musikquiz här som jag vill avsluta intervjun med. Jag tror det är 6 eller 7 låtar som en grupp sjunger, kända låtar men på finska. Och jag kan garantera att du, alltså jag alla kan de här låtarna, så det är ingenting så här konstigt. Nej, frågan är bara om man hör. Jag är lite nervös, okej. Okay. Nej, vi kör bara, det är roligt. Så bra. Tosin kerran jakkaralta, tää revinhan orini, sen palkeet vuotaa mua, se huokaa. What? Kiitos paljon teille. On huppa mieleipä kuivaa, sen päällä ei oo rasvaa, vaan homenta sen ja joo, nyt käy vaan. Kanssa rotan vaan, pidä hän kiinni, hatustaasi. The lads on. Okay, haunan. Wow, det var den sjukaste versionen! Vem var det då? Men vilka sjunger den då? Vad heter Bon Jovi? Living on a prayer. Bon Jovi. Ja, det bara Living on a prayer. Wow, okej, okay, okay, det är det här vi ska lyssna på. All right. Nu är nu den nästa. Naama, kurttuinen, alaperu. Like a virgin. Way, bra. Okej, den här. Speciellt man har lite alkohol i kroppen, det är så jävla roligt. Kylie Minogue. Mm. Ja, ja, men det var Dupl, eller Eric Clapton med och den här är rolig nu. Hej! Oh my Barbie girl! It's a fast thing, you can brush my hair. Imagination. Vänta, hur sjukt är att man sjunger den här låten när man var liten? I'm a Barbie girl in a Barbie world. It's fantastic. That is fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination. Jobba. Back is your creation. Den är så come on, Barbie. Ja, för det är sant. Och där gick jag på dagis och bara na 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 na. Nej, det är sjukt. Så hörni, går runt och sjung på Swishers. Det är allt jag har att säga. Ja. Det är så barnvänligt. Det är bra. Ska vi sjunga lite Swisher då? På finska. Oj, jag kan man be dem göra en sån här version? Ja, vi kan. Vilka kan, är det som ska vi se vad de heter? Vad kan vi fan skriva till dem och säga kan ju göra en låt. Eller? Vad är det en finska del? Jag kan ju göra en låt. De heter Elkeläiset. Elkeläiset. Vi ringer Elkeläiset. Det hade varit kul att göra Swisher. Så eller hur? Okej, Sabina, sista nu. Den här nailar du, då är du fan bäst på finsk karaoke och musikquiz på Power. Okej. Kanske man ska höra den här sjungen. Hoppa bongo vai. Ora ho, ah, hey, ya que hay va, te lo.
Det här är absolut den sjukaste versionen jag hört av låtar in my life. Men visst är det roligt? Men jag vill typ gå och se dem på en, jag vill se en konsert med de här. Göra covers. Ja, men hallå, jag lovar. Fan, jag ska mejla dem och fråga. Kan ni göra en finsk version av Swisher? Jag svär på allt, jag ska mejla dem. Ja, wow. Jag lovar. Tack så mycket, Sabina. Tack så jättemycket.